when it comes to you. Här har vi vårt hem. Det här är vi bor. Låt oss ta en titt. Det är klart att det är lite speciellt att åka runt i nightliner. Det är massa snubbar och sen man är ensam tjej och så sover vi typ på varandra. Toalett. Så här ser muggen ut. Ganska vanlig mugg. Kaklad mugg, men det finns en regel. Man får inte bajsa. Här sover vi. Vi har väskorna här. Det är där ute det roliga händer. Den här, så att den kommer här. Nu är klockan halv. Ja. Vänta, det är någonting som sitter fast. Samma, jättefin. Tack. Jag du kör det. Var är den? Det är någon som vill ha öl öppnad i handen här nu. Men om det tar slut på scen så är det alltid trevligt om det kommer en ny. Okej. Har jag. Du har det, kom igen.